Färöarna är precis som Åland också självstyrande och har sedan 1948 stor bestämmanderätt över de lokala frågorna. Vi hälsar de 100 nya atleterna välkomna till Åland. The Faroe Islands, found where the Norwegian Sea meets the North Atlantic, and upon this part of the Kingdom of Denmark. There are 48,000 people on the Faroe Islands, consisting of 29 islands, and they are participating in these games with 109 athletes. Welcome the Faroes! Färöarna har också varit med i alla öspel sen starten. Från Färöarna går det till Tröja. It gives you the same experience. So, all of you, are you ready? I hereby declare the 13th NatWest Island Games 2009 on Åland open. Anytime that I'm around, you shouldn't